Håll käften och lägg dig i väskan. Nu! Jag kan höra Sean ända från lobbyn. Hur han ryter mot den stackars tjejen vid disken medan hon försöker behålla någon form av lugn. Det känns fel. Men det måste göras. Jag ser på de skräckslagna personerna i lobbyn och behåller mitt hagelgevär riktat mot dem. Jag har gjort detta minst ett dussin gånger och varje gång så översvämmas jag av skuldmedvetenhet. De dova snyftningarna är vad som slår hårdast. Men det är bättre än att behöva göra Seans jobb. Jag föredrar att kontrollera folkmassorna än att utföra själva rånet. Jag lutar mig ut i hallen och skriker: Sean, vi har inte mycket tid kvar. Stressa mig inte, vrålar han tillbaka. Jag hoppas verkligen att han kan kontrollera sig själv där inne. Om inte, så kommer polisen vara det minsta av våra problem. Då jag vänder mig tillbaka så får jag nästan mitt huvud avslaget. En av gisslan bestämde sig för att vara hjälte. Jag hoppar tillbaka, viker undan ett vilt slag och krossar sedan mannens näsa med baksidan av geväret. Han faller ihop och det resterande gisslan börjar skrika. Jag kan knappt höra dem dock. Attacken har lämnat mig fastfrusen och jag försöker lugna ner mig. Jag tar ett par djupa, kontrollerade andetag och känner hur jag återfår kontrollen. Det var nära. Om jag inte hade slått ner den där mannen så snabbt som jag faktiskt gjorde, så hade denna kväll kunnat gå väldigt snett. Jag vrålar åt den skrikande folkmassan att hålla tyst och jag sveper mitt gevär över deras huvuden. Det tiger som muren. Några ögonblick senare ser jag hur Sean springer mot mig genom hallen med ett örngott fyllt med vårt byte. Jag slösar ingen tid utan kastar mig ut i natten genom dörren med Sean precis bakom mig. Vi springer genom flera kvarter och sedan ner i en gränd där vår skåpbil väntar på oss. Jag slänger upp bakdörren samtidigt som Sean hoppar in i förarsätet och startar motorn. En kort stund senare håller vi på att lämna staden. Hur gick det för oss? Stammar jag medan jag drar av mig skidmasken. Det är inte så illa, svarar Sean. Vi borde klara oss i ungefär en månad. Jag sträcker mig ner i örngottet och tar upp den underbara, mörkröda påsen. Jag river upp den med bara händerna och häller innehållet ner i strupen. Det vänder sig nästan i magen då smaken av koppar täcker min tunga. Jag hatar nollnegativt, stönar jag. Snälla, säg att vi har lite B-positivt där. Jag tog vad jag kunde, svarar Sean. Men spara lite av det där nollnegativt till mig med. Jag ryser till lite och tar ett par klunkar till. Jag känner hur min spändhet, ilska och tärande hunger försvinner till intet medan jag dricker. Ibland undrar jag om det är värt mödan att stjäla dem, då vi lika gärna skulle kunna tömma ett par ensamvargar mitt i natten. Men jag kan inte förmå mig själv att göra det. Så därav får det bli att slå till mot blodbanker. Man måste ju ha lite moraliskt perspektiv.